Daddy, här ser Fors. Och ska filma lite. Vi är precis på plats. Vår stuntman var lite sen. Hejsan alla pojkar. Hejsan alla pojkar och flickor. Vi är i Helsingfors. Och vi ska ta bilder om Homan. Vi väntar på elden. Det regnar inte som tur är. Inte än i alla fall. Värmer upp. Det är så hardcore. Pumping up. Vad var det? Covershot. Så de ska sätta mig på eld här. Sätt mig on fire. Jag väger ungefär lika. Eller kommer jag få större... Nästa här.